Big round. A long, long, long prominent knot. Hela Cypern är lång, lång strand. Strand, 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 botta, botta. Nu ska jag bara sitta i. Ja. Det finns ingen människa där. Det ser ut som det inte används. Jo, det är inte det. Ah, du menar broen alltså. Jaha, jag tror du menar stranden. Suveränt ställe. Tänk att sitta på kvällen och se. Ja, på Panos. Det här är kyrka eller moské, det vet jag inte. Här känns det lite som Kuba. Det stämmer. De har några liknande balkonger på Kuba. De ser ut så. Den grön här. Det är potteri överallt. Det är en liten växta med potteri. Enorm trädgård. Någon som håller på att vattna blommor. Det är oliver. Oliver och apelsiner.
jättestora kaktusar. En bakgård med ugn bak, en tant. Sen ser det här till här, jättefina palm. Här är en potteri till. Kvar kan vi tanta här. Här i det här huset finns en massa katter. Det är hundar. Det är dags att ta det. Hund också. De är stora katter. Fotas i skrovmål med dem så. Oj! De som är mindre kan nöjas med bara små bitar. Massa gubbar här spelar baggamon och dricker kaffe fel. Jag vet inte vad. Havet bogar man börjar fattigpump. Det är så typisk för Cypern. En pub här. The Tudor Inn. Jättefin kyrka här. Här är det bröllop. Just precis kommer paret här. Thank you.
så kommer bruden. Vi hjälper med sin klänning. Ska bli familjefoto här. Det är bättre att ge sig här kanske. Så här ser ut kyrkan. Det ser gammal ut här. Mycket vackert. Papá, Aleja, ellos hablan español. ¿Qué? De maruja nada.
No, cuando la quieres tú, me dejas a mí. Estamos aquí. Hola, doña Maite. ¡Qué bella! Yo, cállate los pacíficos del hotel. Pantalones de cacharina. Y hay Nicosia, ¿no? Nicosia. Se me han prometido de ocupar halva Nicosia här. Det ser man moské på andra sidan. Det är venetianerna som byggde den här muren som omgärdade hela staden då. Lite äldre biten bebyggelse här. Och här är det checkpoint. Här kan man gå och titta på gränsen där Nicosia delas här som huvudstad. Halva delen är invandrarturkarna och den andra är cyprioterna som bor här. The checkpoint at Ledras Street. På andra sidan så är man ingen manslats. Precis som Berlinmuren, en delad stad Nicosia. Överallt finns sådana gränser här som man får inte gå. Ingen mans land. Allt ser ut som efter kriget är lämnat en stor rensa emellan. The Green Line. Här får man inte hylla. Ja, jag tog det. Ja. Inte vänta, jag är inte klar än. Behind the camera is Pilar Casasampere.